bra. I dagens video har jag Alice här. Och vi tänkte besvara frågor igen som jag har fått på min Instagram. Så ja, vi börjar helt enkelt. Första frågan. Hur är det att ha skilda föräldrar? Du kan ju börja. Alltså jag, nu. Alltså jag, det var liksom typ så här 6 år sedan. Nej. 3 va? 3. Men det är ganska länge sedan. Alltså jag var ganska liten. Jag kommer ihåg att jag gick i 4 kanske. Så jag liksom typ, alltså. Nu men jag du, var... då tyckte det var jobbigt, kommer jag ihåg. Men det var jo, det, alltså det, ja. Båda tyckte det var jättejobbigt då liksom. Ja. Båda tyckte det var väldigt jobbigt då när de skilde sig, för det var liksom en stor förändring i våra liv. Men idag är det inte jobbigt. Det som är jobbigt är väl att flytta emellan. Alltså, ja, det är väl typ det som är jobbigt. Favoritlåt just nu? Skolla. Jag ska göra den här. Gör den här. Vilken? Oh, if typ, vänta, det här är det bästa. Nu. Nu. Nej, vad fan. Nu. Nej. Ah, det var inte den här låten. Ah. Jo, det är den. Det är med Frans på Mello. Sen har jag också den här. Det här. Spela fram. Nu. Typ här. Nu. Okej, jag har... men man kan inte spela ut den väl. Ja, du brukar klaga på mina låttexter. Ja. Oh, shit. Uh-huh. Ja, men, men sen gillar jag den här nya, vad heter den? Typ så här afrikanska. Du vet vilka jag menar väl? Nej. Jo. Den som var med i Mello. Den här. Okej. Okay. Alltså, sluta ärligt. Men... Shit. Jo, nej. I'm sorry. Hon typ stör sig också när jag sjunger högt på allmänna platser. Nej. Han bara, nej, precis. Verkligen inte. Nej, när vi på när hon sjöng och uppträdde där på Gran Canaria. Och jag sjöng med låten. Vad pratar du om? Men, oh my god, okej. Okay. Herregud. Du vet mig. Okej, okay. Hur långt ner kan du gå i spagat och split? Oh. Ingen aning. Nej, alltså om jag skulle göra det spricker byxorna och jag är jätteovig så ja. När var senaste gången du ljög? Alice kan ju säga för en 30 sekunder sedan. För att du inte skäms när jag sjunger på... Ja, men nej, men nu senaste gången jag ljög mycket. Nej, jag vet inte. Ska jag säga? Säg. Nej, jag inte ljög. Ja, men säg det stora du gjorde. För några helger sedan. Nej. Jo. För att de kollar på mig vid. Jag vet inte fan inte kommer ut med att jag inte får sova. Men du behöver inte att du inte får sova. Ja, de, alla de där kollar på mina, dina videos. Nu klipper jag bort det. Ja, men vidare. Ja, jag ljuger ganska mycket i mitt liv. Kär mig. Gillar du pannkakor? Nu får vi kär. Ja, men nu går vi. Gillar du pannkakor? Men sluta Alice. Du, sluta. Gillar du pannkakor? Ja. Okej. Har du någon pojkvän? Nej. Vad är det bästa och sämsta med din syster? Men sluta. Hälsa från Viktor. Hälsa tillbaka. Gör såhär. Hälsa okay. Tillbaka, okej. Men jag är inte så ful av mig nu, så nu får inte vara ful. Vadå ful? Okej. Okay. Jag var jättesöt. Men sluta, du får inte göra sådär! Säg såhär, ja, gör det igen. Bara,
hälsa tillbaka och så gör jag så här en puss. Men varför ska jag vara så? Ja, men gör det. Viktor hälsar. Hälsa tillbaka, bro. Men sluta. Men skicka nu, nu skiter vi det där. Skulle du kunna kapa av dig håret? Nej, det skulle jag aldrig kunna. Nej, det skulle jag nog inte kunna. Tyvärr, alltså mitt hår. Nej. Nej! Brukar du Alice ofta? Inte längre. Jo. Nej. På Gran Canaria tycker jag ändå att vi gjorde. Åh, hon var den jobbigaste sist. Alltså det var verkligen så, jag ville vill typ springa henne. Personlig fråga, hur mår du? Jag mår bra. Du då? Nej. Ja, jag visste. Det var typ jag fick en snap klockan 2 i natt av dig. Ja, men jag kunde inte sova. Är det bara jag som inte kan sova på kvällen? Men varför kunde du inte? Inte vet jag. Har du som deep? Oh, ja, du hade alltid så, för du grät varje jävla natt. Men, tyst. Ja. Okej. Vad tycker du, eller vad söker du hos en partner? Inte hålla på med andra. Alltså, ew! Alltså, man säger såhär, alltså, usch. Alltså, när en kille inte kan hålla sig till en tjej, då undrar man ju. Men vadå, har du varit med om det? Nej, till det alla som att jag varit med om ja. Det. Nej, men jag har hört andra. Du sitter jättekonstigt i videon. Ja. Glad. Snygg, snäll. Snäll, omsikt. Sixpack, nej jag skojar. Okej, okay, snäll. Helst äldre än mig. Ha humor, var omtänksam. Inte snål. Och då menar jag inte såhär, åh jag ska ha massa saker. Alltså det är absolut inte så jag menar. Snål med vad? Vad pratar du om? Du sa ju snål. Ja. Vad menar du? Jag menar alltså såhär snål. Jag menar typ... Alltså vad pratar hon om? Herregud. Okej. Okay. Senaste personen du pussade. Det kommer jag inte ihåg. Kommer inte ihåg vem det var? Men, ursäkta, jag har du någonting du vill berätta för mig? Nej, jag har inte. Om du inte kommer ihåg den. Jaha, var du helt borta? Nej, men gud, nej! Oh, men det är ju exakt så det låter. Nej. Men vem var det då? Jag vet inte. Ska jag sitta här och säga, oh, jag pussade Carl Philip? Ja, det tycker jag. Ja, vem är du? Säg då, vem du? Värst. Vad gillar du mest i hela världen? Mat. Du då? Jag gillar allt. Jag gillar killar. Eller vad var det för fråga? Vad gillar du mest av allt i världen? Ja, killar. Oj. Och pengar. Men gud. Okej. Vad ville du bli när du var liten? Jag ville typ bli en prinsessa. Eller typ så frisör, tror jag. Jag frisör. Nej, jag skulle inte tro det. Men vad ville du bli? Jag ville bli dagisfröken. Det ville du väl fortfarande? Nej. Jag hatar barn. Choklad eller smågodis? Smågodis. Men du sitter ju utanför. Hur mycket pengar spenderar ni i månaden? Ja, ingen aning. Du spenderar alltså mer än 20 000. Driver du med mitt liv? Jag tjänar inte ens 20 000. Vad kommer du med? Ja. Det gör jag verkligen inte. Nej, för du köpte ju en Apple-dator. Som jag hade sparat till jättelänge. Ja, en kamera tänkte du köpa helsmontat. Det gjorde du sen. Ja, för att jag sparat till. Du köpte en hel telefon. Vad tror du om mig? Om jag hade haft 20 lax varje månad, då hade jag varit jätteglad. Så, nej. Om du fick vara en kille för en dag, vad hade du gjort och vad hade du hetat? Jag hade hetat Joe. Jag skojar. Vad hade du? Jag vet inte. Vad hade du gjort då? Ja. Det finns väl inget kul som killar kan göra i sitt liv utan att spela FIFA. Okej. Att aldrig mer få äta något eller aldrig vara kär. What the vad är det för fråga? Det är verkligen så här. Nej. Det är... Konstig fråga. När var senaste gången du prutta? Ja, det var väl idag. Jag har faktiskt inte pruttat det. Va? Nej, jag har inte det. Okej, ja då kommer det väl ikväll då.
En liten brakare här och då. En liten brakare. Var det kul att träffa bloggläsare på Gran Canaria? Ja, det var jättekul. Alltså, det var skitkul. Jag var inte beredd på att folk skulle komma fram där. Och det var så jävla pinsamt, för det var några så här bloggläsare. Eller, ja, vad de heter. De var liksom så här för efter oss typ och glodde skitmycket. Och det är så jävla stelt, för de stod och typ hoppade och så bara pekade någon och vi står här. Ja, och så gick vi in på supermarket och då trodde jag att de hade gått. Så vi skriker bara, undrar vad dina fans tog vägen. Och så står de bredvid oss och vi bara... Du dog av skämmighet. Ja, då dog jag. Alltså, åh shit. Ja, det där hände bara Alice liksom. Vad har du och din syster gemensamt? Eller systrar står det, men jag har bara en direkt. Vi har bra smak, alltså vi brukar inte bara vara smak, eller lika smak på killar, men alltså nu har vi det. Va? Ja. Det vet vem jag menar. Jag tycker det är snygg. Alltså, åh, oh shit. Jag tycker min smak också bra. Du tycker alla killkompisar är jättesnygga. Snygga var väl ta in i 01, men de, alltså, ni sata. Favo Emojo. Nej, alla är inte 01. Men typ. 99 är de mesta som du har sagt. Ja, men det är ändå små. Gillar du hundar? Ja, jag älskar hundar. Gillar du? Chihuahua. Brukar ni träna när ni är utomlands? Ja. Ja. Hej då. Men jag håller på att somna. Jag tränade i alla fall ganska mycket, eller mycket, mycket. Men jag tog små joggingrunder och så när vi var utomlands. Så ja. Välj en kroppsdel som du är mer nöjd, alltså hos den andra. Det här har vi sagt förut, men jag tycker att hennes läppar är jättefina. Nej, det är ingen kroppsdel. Det är det väl. Ja, men någonting. Hennes läppar är väldigt fina. Fortsätt. Du vet inte. Jag vill ha mig kroppsdel. Nu sa jag... Ögonbryn, för att hon har tatuering. Nu har jag fin form på dem. Är det det? Mm. Tack. Det var vänligt av dig. Någonting som är fake. Jag tycker bara fake saker. Ja, det där var ju... Så naturligt är dåligt. Okej. Okay. Ja, det var ingen är fin naturligt. Det var det värsta jag hör. Men jag skojar ju. Ja, det var verkligen. Men jag är jättetrött i det här livet. Ja, du är verkligen... Oj, Victor skrev. Ja. Victor J, vad heter han efternamn? Johansson. Ja, det är han. Han, det var oss nyss. Nej, det var Emil. Okej. Okay. Ja, det var det. Men ja, vi säger väl tack och adjö för denna video. Vi säger tack och adjö för denna gång. Så ses vi i nästa video. Eller? Ses vi i nästa video? Hallå? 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 Men sluta. Hej då. Goodbye.